Hej! Får jag en kram? Nu kör vi då. Ja. Vad gör ni här? Vi är här med våran son Sixten på sitt livs dröm kan man säga. Det är helt sjukt att jag sitter i en sån här. Att se dem så här glada och få vara liksom en del av det här, det är underbart. Och så åkte han här en hel dag med sjuka barn. Liksom, och han var så jävla populär för att han själv hade cancer. Att födas i ett land som Sverige, det är få förunnat kan man säga. Men det händer faktiskt gång om annan att det lilla barnet inte är riktigt friskt. Att inte fått samma förutsättningar som alla andra barn där ute. Och det är för de barnen och för det är den familjen och de familjerna som vi gör det här. Fan, nu får jag gåshud. Det är så hjärtskärande det vi gör. Så, ihop med Peder Karlsson och Lean On Me så är vi en del av det här eventet. Ett av flera där man faktiskt lyfter fram familjen bakom och det här barnet som behöver en stöttning i sin vardag. Vi har bilar här idag som normalt inte finns på gatan ens. De är inte ute, de står i ett showroom för att värdet är så stort. Det är underbart! Det där var blygsamt! Idag är vi på ETR, Eskilstuna Track Resort och det är det här vi vill. Det är det här som är det underbara med den här anläggningen. Det är 15-årsjubileum för världens bästa bilevent. Ja, det är sjukt. Jag blir nästan tårögd när jag tänker på det här. Ja. Kolla, jag får gåshud nu. Liksom. Jag springer ut och smågråter här, ska jag lova dig. Det är så sjukt bra. Det är skithäftigt alltså. Det är folk från hela Sverige som kommer hit. Det är så främt. Gemensamt är att de har ett stort bilintresse och de har stora hjärtan. Ja. För annars är man inte här den här dagen. Nej, det är ingen track day, utan det här är något helt annat. Ingenting ska kosta någonting. Ingenting kostar någonting. Nej. Absolut ingenting. Det är fantastiskt. Allting är gratis. Det finns bilar av alla de slag. Till Koenigsegg som kör ungar i år. Just den där bilen har världsrekordet 0 till 400 km/h. Kändes det där? Jättekul. Ja, jag kan tänka mig det. Där har vi en Porsche 918 bakom oss som sitter och kör ungar. Det är rätt coolt alltså. Det är grymt. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är häftigt. Och ett par helikoptrar. Ja. Och till och med en dumper från Volvo. Det är sjukt bra. Det är jättebra. Ja, det är skitmatt. Jag blir lite rörd faktiskt. Det här är ju grunden, för det var ju så här det startade. Ja. Men vi gör ju väldigt mycket annat också nu. Hjälper enskilda barn men också håller på med stora system för att kunna hjälpa hundratals barn som mår dåligt helt enkelt till en bättre vardag. Big hug, I love you. Tack ska du ha gubben, detsamma. Detsamma. Cool. Och tack för att ni är med, på riktigt. Det uppskattar vi som fan. Asviktigt. Ja. Vad gör ni här? Vi är här med våran son Sixten, 13 år gammal. På sitt livs dröm kan man säga. Ja, det är det häftigaste han har upplevt där. Det är det. Han sitter i en lamp. Det är ju för fan det häftigaste jag hade upplevt i den här åldern om jag hade fått sitta i den där. Ja, det är underbart. Då ska vi vinka åt honom när han kommer. Ja. Det är svårt att hitta ett ställe där man samlas, både föräldrar och barn, som liksom upplever och delar samma sak om man säger så. Varför kom ert barn med idag då? Vi ansökte Sixten till detta för att han har en ögonsjukdom som gör att han troligtvis kommer bli blind ganska snart. Och då får man ta chansen och ta tillvara på de åren han ser. För att hinna med och göra så mycket det bara går utav dem. Så vi tar alla chanser vi kan få och göra något kul. Men sitter han i den? Ska vi springa fram och bara... Hallå, tjena! Tjena! Hej! Hur känns det? Ja, jag vet. Det känns hur bra som helst. Ja, det är grymt. Ja, gillar du Lambo? Ja, den är så jäkla snygg. Ja, det är underbart. Det är helt sjukt att jag sitter i en sån här. En hatt av för dig som har en cool bil också. Och faktiskt är med på det här. Ja, men det är underbart. Det är så kul att se dem så här glada och få vara liksom en del av det här. Det är underbart. Ha det bra nu! Ja. Det är magiskt. Jag är tårögd hela dagen. Men jag läste faktiskt om det igår på Lean On Me's hemsida. Att de är en uppstart nu av en ny app. Där barn och även vuxna, vi föräldrar, ska kunna få stöttning och vägledning och kanske en mentor, någon att prata med. Alltså det är inte alltid lätt att prata med föräldrar. Barn kanske vill prata med någon annan, så att det är ju en helt fantastisk grej tycker jag. Jag vill avsluta kort med en stor kram. Jag tycker ni är underbara. Det vill vi också. Så
Så hedrande. Nu är Sixten ute på banan. Nu måste vi filma. Nu kör vi! Lean on me when the night is long. We'll carry you, keep you strong. A spark of joy, a light that stays. Lean on me, we'll find a way. We'll find a way. We'll find a way. One small smile, shining bright, breaks the silence of the night. Every child deserves to feel that love is real, that hope can heal. Min son gick bort i cancer för 3 år sedan, Måns. Och vi låg ner ett år och sen kom han upp på benen och då ville han hit. Så han fick köra en Lambo hit. Andra året han var sjuk under hans cancer. Och så åkte han här en hel dag med sjuka barn. Liksom, och han var så jävla populär för att han själv hade cancer. Så han hade en kö utanför med liksom folk. Året efter var han så pass dålig så vi kunde inte komma och så gick Måns bort. Så för mig ligger det här nära. Det finns andra minnen i det här att komma hit. Liksom. Even when it hurts to breathe, we're the arms that never leave. You're not just a name or case. You are loved, you have a place. Man vet att någonstans så sätter sig de här första minnen så starkt. När någon får hoppa in i en 918 eller en Koenigsegg och liksom, det där följer med om hela livet. Jag glömmer aldrig första gången min granne hämtade upp mig i sin Corvette och bara Ronny, ska du med? I Gamleby i Småland. Och bara, alltså jag glömmer det inte än idag. Varit med i det här med Lean on me så länge och du har ju kommit och blivit en hörnstolpe i det här konceptet liksom. Flera gånger idag har jag fått gåshud på armarna där passionen liksom för de här underbara. Kolla! Hej! Får jag kram? Ja, det här älskar din röst. gör det där. Det är ju Christer. kolla. Kära nu. Det är ju det här som det är därför vi är här. Här har du lite Koenigsegg-spöken som tatueringar. Ja, det är grymt. Blir du ännu brutalare. Så ser det cool ut. Jag kan ta en om inget annat. Du kan ha. Det är bra, det är coolt. Men nu tappade jag tråd. Jag blev lite rörd av killen där. Men det är ju helt sjukt. Men ordningen leder, som rektorn sa. Varför är du här? Ja, därför att Christian tyckte det var en bra idé att komma hit och hjälpa till och köra barn. Och sen, vi gör många event ute över hela världen. Och så vi fick öka på och göra mer här i Sverige. Så därför har vi till exempel startat Aurora som ska bli ett komplement, norra Europas bästa bilshow. Ja, jag är här med Koenigsegg Regera. Det är faktiskt världsrekordsbilen som satt 0-400 tillbaka till 0 km i timmen. Snabbaste bromsande bilen, serieproducerade bilen. Riktigt grym, 1700 hästar. Oj. Banan är kanske lite kort för den här bilen, men det funkar. Jag kör ju kapp de flesta. Eller alla. Du lägger bakom mig, Christer. Ta det lugnt. Jag frågar barnen mycket där hur de mår hela tiden under körningen så att jag vet om jag ska gasa mer eller inte. Hur mycket kostar ett Beretta för 50 eller en 812? Till en 812, ja kanske 70-75 000. Nej, det är coolt ju. Den är ju otrolig alltså. Ja. Det är så långsam bana här så liksom, jag kan inte varva så mycket. Så det låter inte som man kör jättefort liksom. Man känner det. Jag hade velat haft min Koenigsegg här också idag egentligen. Men den står på fabriken nu och får en service inför Aurora. Okej. Jag har varit ute och kört med den över hela Europa just nu. Jag har varit i Portugal, i Italien och liksom, så att, Jag hoppas innerligt att vi får se varann nästa år också. Jag ska avsluta med en sak som jag tror är viktigt att nämna, Micke.
Vi har ju bonkat plåt på banan tillsammans, vi har kört, vi har raceat, vi har krockat ordentligt också. Ja. Det kan ha varit mitt fel, men jag tror inte det. Nej, det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Den tar jag på mig faktiskt. Man blir också smittad av eldsjälar runt omkring. Även om jag har min egen historia i det här, så finns det sådana som du. Som har gett halva ditt liv bara till det här. Eskilstuna Motorpark och bara gjort det här möjligt. Peder, som anordnat där i alla år och slagits och ringt runt till folk och bara dragit till människor. Du med. Det handlar inte om pengar, hur mycket däck jag drar eller att jag lägger mil på bilen. Nej. Det här ger så mycket mer. Bakgrundsarbetet, det är ju det som är det jobbiga. Så att all heder till det och tack för det. Ja, men kul att få ha er här. Och ge aldrig upp. Nej, det vet du. Aldrig. Tjena! Jag ska förklara hur många gånger Roffe har kört på dig. Jag har sett det på kameran. Ja, du har det. Du var på första parken. Jag har på en enda jävel jobba med att vara 50 med. Berättarkillen 12 gånger på en säsong. Jag snuddade honom en gång. Bra väder, bra bilar. Ja. Det är allt man behöver. Vi får gasa på så mycket som möjligt här. Snabba lite. Ja. Yeah. Oj, oj, oj. Kan det låta så här mycket? Ja, ja. Det är så jävla raka rör så finns inte, va? Ja, det är det. Det var det, va? Ja. Fan vad roligt. Bra. Bra. Ja, det går väldigt fort. Runda svänga 1000 hästar. Så är det. Att få vara delaktig i det här, det är stort. Ja, jag vill bara säga att idag är jag happy. Farita, built to last forever.